Ja, vi fick larm till hållplats Backa kyrkogata och buss nummer 19. Där en busschaufför då har kommit ihop sig med 3 ungdomar ombord på den här bussen. En av ungdomarna går av bussen och samman med detta så det är en av de andra 2 som är kvar som tar upp en kniv och hugger busschauffören. Och då är det en medpassagerare som försöker gå emellan och då blir medpassageraren knivhuggen i låret. Och sen springer de här 3 ungdomarna från platsen och vi håller på att leta efter dem i nuläget och ska även säkra kameraövervakningen som är ombord på bussen där så att vi får ett bra signalement på dem. Både medpassageraren som är 60-årsåldern och busschauffören som är 35-årsåldern är förda till sjukhus. Och vi har upprättat en anmälan gällande mordförsök. Och där står vi just nu. Vet du någonting om skadeläget på de 2 som är förda till sjukhus? Jag vet bara att medpassagerarna som blir knivhuggen i låret, det ska då vara lindriga skador. Men vad det gäller busschauffören har jag inga uppgifter om skadeläget.